Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Tobias Johansson, sportchef Karlstad fotboll, slutet på januari här. Vad säger du? Ja, det närmar sig. Rätt sida året som jag brukar säga. Och truppen börjar väl i stort sett bli klar. De är igång och tränar här och det känns bra. Det känns fortfarande spännande och bra. Nu börjar man spela som ni fått behålla. Så har ni ju fått behålla i princip det ni ville behålla. Ja, det är ju det som var extremt glädjande att få göra det. För det är alltid någon som kan försvinna som man inte räknar med. Sådär. Men som det ser ut nu så har vi fått behålla stommen och de som vi ville behålla. Och det är ju extremt viktigt med det vi håller på att bygga. Ur det långsiktiga så är det en del i det. Och det är jättebra. En väldigt bra förutsättning. Mm, och det är sådana som ni vill är den... Jag har fått hem killar här nu som har Karlstad-anknytning och så där. Det känns ju bra. Det känns jättebra. Jag menar både Gåven som vi har haft i vårt utvecklingslag som är tillbaka här och är jättehungrig och sugen på att visa vad han går för. Och Mattias som kommer från Gais, en jätteerfaren målvakt som har varit här i väg ute och skaffat sig erfarenhet och rutin också får man säga. Och kommer tillbaka hungrig och vill ju någonting här. Och det är ju spelare som, liksom Jakob förra året, som inte är färdiga. Utan de är ju inte här för att stagnera utan ta nästa steg ihop med oss. Och det är ju jätteglädjande. Superstolt över det. Mm. Om vi tittar på lag och vi börjar med målvaktssidan, där Mattias där och vad har ni mer där? Ja, där har vi Simon som kom från en Stockholmskille som har gjort det väldigt bra i Division 2 i Kungsängen i förra året som är BP-fostrad. Som också är ett väldigt, väldigt bra komplement. Så nu har vi ju tre målvakter där som får fighta stenhårt. Så att, också en spännande kille som ser intressant ut på träningarna. Så det är också väldigt glädjande. Backlinjen då, vad säger du där? Ja, i backlinjen har vi tappar ju Forsberg, Erik Forsberg och Sebastian Belander. Så det är väl någonting som vi tittar på, de pusselbitarna som är kvar. Och stärka ytterligare i backlinjen då i alla fall. Så det har ju några dagar på oss fortfarande att hitta lite spelare. Det kan hända när som helst. Mittfält? Ja, mittfältet ser väl ändå ganska bra ut. Vi har fått behålla de som sagt som vi ville behålla och vi har även kryddat med som sagt Gåven. Vi har en kille som heter Samuel uppe, Erik Karlsson från utvecklingslaget också som är uppe och testar lite och ja, Lovett och killarna som är med också. Så att det känns som att det är väldigt bra för att vara den tiden på året som det är och vi är nöjda. Anfallssidan har vi håller ju på här med detaljer till att få hem Isak Boye igen då med lite papperstrassel som har varit och där ser det också spännande ut. Fått behålla det vi har och så kryddat lite så att ja, men som sagt det är ett par tre platser är det väl som ska fyllas. Och vart är det försvaret bland annat? Du kan berätta hur du tänker. Ja, men försvaret bland annat. Som sagt, vi har tappat två där och inte ersatt dem. Och sen har vi väl även framåt på kanske en offensiv mittfältare och kanske lite fram, ja, anfallsleden om man säger. Mittfält och så ser ändå ganska bra ut. Men just försvarsbiten med backlinjen och kanske ytterligare framåt är väl det vi söker. Mm. Helheten, truppen, jag menar det där gäller ju inte att vara för skadekänslig och så. Nej, men precis, och det är ju där numerären som vi behöver ha in de här tre till så att vi kan gå runt och vi Kostas och Company kör ju med ett rotationssystem här och vi behöver alla spelare vi kan ha i fräscha så att det som sagt, för att vara den här tiden så ligger vi långt fram men det finns ytterligare bitar kvar just som du säger för att vara fräsch och hela. Om vi tittar på Division 1 norra här då, nu har det ju börjat plockas in spelare och det börjar hänt lite där. Vad tänker du om era möjlighet? Ja, alltså det är klassiskt och tråkigt svar att det är väldigt tidigt än, men givetvis så ska ju vi vara bättre än vi var förra året. Vi har sagt hela tiden att det här jobbas med en treårsplan sen Kostas kom och vi är inne på det tredje året nu och det vill vi ju göra något bra med och vi vill ju verkligen vara med där uppe och fightas och det kommer vi att vara med den här truppen om allting går som det ska. Det är fotboll och vi vet vad som kan hända men givetvis vill vi vara med och slåss där uppe, absolut. Gåven Haidar tillbaka i Karlstad-fotbollen igen. Hur har det varit och varit ute och rört på sig lite? Jo, men man har fått med sig lite erfarenhet i ryggsäcken. Så det har varit bra. Men nu är man här och det ser riktigt bra ut på träningarna. Och jag är glad över det. Du är ju också produkt härifrån Karlstad här. IFK Kronoparken, Christer Bäckman och allt sånt där. Det var där det började. Det stämmer. Jag börjar med Christer Bäckman för en 15, 16, 17 år sedan. Han fick mig att spela fotboll. Jag visste knappt att det fanns fotbollslag när jag kom hit. Så han fick mig att börja med det och då har gått den vägen. Idag är vi här. Du har varit i Norge, du har varit i Degerfors och lite olika ställen här. Vad har du plockat med dig från erfarenheter? Allt möjligt. Olika typer av fotbollsstilar. Och i Norge är det lite annorlunda jämfört med Sverige. Så
man har med sig mycket och jag hoppas jag får med mig mycket här också. Och det är också nytt för mig. Det är lite nytt med försäsongsträningen med tränarna som vill ha det på sitt sätt. Och det är också någonting man tar med sig också. Så det är riktigt roligt och riktigt tufft. Hur har det känts då sen du kom tillbaka? Men det har känts bra faktiskt. Jag känner att jag hänger med och som sagt, det är ju nytt för mig med deras försäsongsträning, men jag hänger på bra. Jag är nöjd. Lycka till. Tack. Same taxis. It's the new season and it's your third year here? Second. It's, for me it's the second since I came August 2020. It was for the second round, so this is the second real season. So I think we are in a good way right now. Yeah, what do you say about the first year, sir? Allow me to do a short evaluation about the 1.5 years before. So since we came, me and Felipe, my fitness coach, the things at the beginning looks a little bit strange, let's call it strange. The team was on the bottom, so the first priority for us it was to stay in the league, and we did it. And about the season before, we put a clear target, let's call it target, that we want to build a strong team and we want to finish at least at the top five. And it was successful because we did also this, so we were totally correct about the target. I like to talk about targets, not dreams or desires. So I think these two seasons from before should be our guide for this season. So about this season, we need to look only forward. The team trained very, very hard under you. Yes, of course, because since we came, we said that only with hard work you can achieve your goals. And I think this is normal in life. Football is like life. So how it's possible to want to win things, or you want to lift up trophies or to win a league without work hard? And this is the most important season during the season, the pre-season. So yes, the players, they work more than hard. Now we are into the third week in our pre-season. I'm more than satisfied with their behavior. They have accepted the way of working with me and Felipe. And if you go back and make a short evaluation about the season before, you can see that at the second round we look so strong physically. And one of the things that I feel satisfied and, allow me to say, proud with this way of working is like all the players, they were totally healthy. We didn't have any muscular injury. And this is important also for a long-term process. Yeah, the players are, you have them with you? Yes, now it's let's call it more easy or more flexible for me and Felipe, of course, because now he's in charge for the whole pre-season. Because we know the background from our players. And like I said, my intention it was to last season to build a strong team, physically and mentally. And now my intention and my desire, my target, is to build a winning team. So now we are in this way that we really want. You know the history here in Karlstad? Yes, I know that. There is no a big, let's say, big football club with too many achievements or successfully periods in football. So for me, it's also interesting. It motivates me also as a person and as a football coach. It's a big thing for me individually that we have Färjestad here, the legends in ice hockey. So for me, it's also motivated because we want to have a clear idea about Karlstad football. And by saying idea, I think last season we proved some of these skills. We want to achieve our targets with our style. We want to build an offensive team, a team that likes to play or keep the ball possession. That's my style also. So we want to do it with our style. And for me, the identity of the club is very important. Not only for people here, but outside also from here. So far so good? So far so good, yes. We need to stick on this. We need to be disciplined. Also, we need to be disciplined with our feelings and our emotions. Trust me, because I'm from Greece and I know how it works. You cannot achieve your desire or your target if you're not 100% disciplined with yourself.
And this is what I try also to explain and support and develop my players last season. We need to be focused in our real target. We need to think positive, and we need to learn our lessons, even if we lost a game, because that's football. But the basic point on that is, I'm more than happy by seeing every unique day, every daily day, every in daily base, see my players to become better and better, and not only as a football players. And this is very important also, because right now we look like a real family with our problems, yeah, with our bad moments, mm-hmm, but through this we became better and stronger, and this is very important. Andra säsongen här hemma i Karlstad fotboll, vad säger du? Nej, roligt. Se fram emot den här säsongen verkligen och se vad vi kan göra. Det är någonting bra på gång här, så det är kul att vara med på resan. Berätta om dig själv lite grann, hur du startade med fotboll, för du är ju en lokal kille. Ja, det började väl tidigt när jag hängde på farsan när han tränade bröderna i sommarro. Och på den vägen har jag bara fastnat allt mer, och båda bröderna spelar fotboll, så det blev ganska självklart. Sommarro moderklubb? Sommarro moderklubb. Mm. Och här nu då, förra säsongen, du kom ju från Allsvenskan och Superettan och sånt där. Hur stora skillnader var det? Ja, det är klart skillnaden är stor, men omställningen har inte varit så stor tycker jag, för det tränarteamet här med Filippe och Kostas håller väldigt hög nivå, så träningsmässigt och har varit väldigt lätt att anpassa sig efter. Laget, jag förstod på Kostas här att ni är på väg att bli tajta till det här lite. Ja, men precis. Förra året så kom vi verkligen ihop, och det är kul att alla är med nästan, och det gör det lättare att bygga vidare på den här säsongen. Oskar Alvers, veteran här. Berätta om dig själv. Oskar från Karlstad, lokal kille. Har spelat fotboll här hela mitt liv. Började i Skogal när jag var en 6-7 år gammal. Sen så stack jag till FBK och var där tills jag var 16. Och sen har jag varit här på Våxnäs sen dess. Så det blir nionde säsongen jag går in på nu här på Våxnäs. Ja, hur har det förändrats under åren? Ja, vi började i division 2, och det är klart att det har förändrats mycket, allt kring organisation och också med laget och allting, och det känns som vi tar små steg varje år, och det blir proffsigare och det blir bättre kvalitet och allting, så det blir bättre och bättre. Och själv, det har ju stått lite på olika ställen att det är andra lag som varit intresserade, men det var ingenting att fundera på. Du har aldrig tänkt att flytta ifrån, eller? Det är klart man har tänkt och funderat och sådär, men just nu är det ingenting jag tänker på, utan nu har jag skrivit på här för Karlstad, och jag är fokuserad 110% och vill göra en bra säsong. Hoppas det kan bli riktigt bra här. Det har kostat ett tag också, det är lite ny träning och lite nya saker att följa. Ja, så är det. Vi har ju haft den i 1,5 år ändå, så man lär sig nya saker hela tiden av han. Men man börjar ju komma in i hans tankesätt och sådär mer och mer. Men det är en väldigt rolig och inspirerande tränare att ha. Laget då, om du jämför det här med tidigare upplagor ni haft här? Ja, individuellt så har vi haft bra upplagor, men just lagmässigt då, vi är många som har spelat med varandra väldigt många säsonger nu, och det känns som att vi är ett väldigt sammansvetsat gäng och vi liksom bygger vidare, så jag tror att rent lagmässigt så det här kommer vara den starkaste upplagan. Ni verkar känns både topp och bredd. Ja, precis. Kvalitet och mycket bredd också. Och vi använder alla spelare flitigt, och det känns som att spelare 20 till spelare 1 är delaktig liksom. Och det tror jag ger en väldigt bra lagkänsla. Dina egna mål då inför säsongen? Jag har inte satt någon liksom siffermässiga mål så, utan jag vill höja mig från förra säsongen. Jag känner inte riktigt att jag kom upp i den nivån jag ville, men alltså det är ju främsta målet är ju med laget liksom. Jag vill vara med och bidra så att
Vi kan nå en toppplacering och förhoppningsvis spela Superettan nästa år. Så det är såklart det stora målet. Lycka till. Tack så mycket. Mattias Karlsson, välkommen tillbaka till Karlstad. Tusen tack. Tack så mycket. Du kan väl berätta lite om dig själv? Oj, som mig själv. Ja, Mattias, 27 år, målvakt, spelat i Karlstad United, Örebro SK, Gais och nu tillbaka till Karlstad fotboll. Det är väl en snabb version av mig som målvakt. Moderklubb Råtorp. Moderklubb Råtorp, det får man inte glömma. Vad har du plockat på dig för några erfarenheter under de här åren då? Ja, det har varit en hel del saker som man inte fått uppleva. Kunnat uppleva i Karlstad innan. Kan vi börja med allsvenskan, det är ju det stora tryck som det är utifrån. Spela inför publik, vara med i de stora, större matcher. Och skillnaden till det var just lära sig hur det var att vara elitspelare egentligen i Örebro. Gais gick det väl över till att verkligen spela och hur det är att vara fit for fight i varje träning och match. Och samtidigt spela under väldigt hög press. Kommer hem till Karlstad här nu då och du känner ju till fotbollen här. Och hur känns det med gruppen och allt? Gruppen känns jättebra. Det känns som en väldigt sammansvetsad grupp måste jag säga. Och väldigt hög nivå. Väldigt hög. Vad har du för förväntningar då inför säsongen? Där? Jag har höga förväntningar. Och dels på varje individ i truppen och alla upprätthållare hittills. Alla jobbar på extremt bra. Och vi har väldigt bra förutsättningar för att både jobba bra men också kunna bygga någonting väldigt bra i framtiden. Det är också att få flytta hem där. Det blir två bra saker. Ja, jag är väldigt nöjd just nu. Skönt att komma hem som du säger. Och det finns väldigt bra möjligheter här att bli bättre fotbollsspelare på. Så länge man lägger ner arbetet själv så kan det bli jättebra här. Eller Superettan förra året. Vad är de största skillnaderna? Det är ju en division eller det är inte så stora skillnader kanske? Så rent nu när jag ser vilka faciliteter vi har här och vilka typer av spelare och tränare som är runt omkring klubben så kan jag inte säga att det har blivit stora skillnader från Superettan. Jag skulle säga att Karlstad fotboll absolut är redo för att ta klivet upp och göra det bra där av det lilla jag sett här. Sen som är det, alltså det som är den stora skillnaden är givetvis ekonomiska frågan och fler etablerade spelare på fler positioner. Alltså bättre utformade lag på pappret. Det är väl den stora skillnaden. Men är på väg? Ja, Karlstad är på verkligen på väg kan man säga. Det, både med spelare och med förutsättningar. Det är hög nivå här. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.